Jag har bokat tid för besiktning av min släpvagn och jag tänkte skulle gå igenom lite saker på den innan. Den är ju från 1981 så den börjar bli ganska så gammal och sliten. Viktigast att kolla såklart är belysning, bromssystem och även fjädring och själva strukturen på hela vagnen. Så jag tar en sak i taget. Jag tänkte börja med att kolla släpets lampor. Och på den här bilen så finns det en 12-polig släpvagnskontakt. Så jag måste sätta dit en adapter. Alla lampor verkar fungera. Oops. Okay. Det är något fel med den här fettnippen. Ni ser den fettsprutan hoppar bara av. Jag får byta den. Nu har jag hissat upp bakänden så att hjulen är fria. Och så ska jag kolla så att de snurrar fritt innan jag börjar göra någon justering på bromsarna. Det är lite frispel här, så jag ska dra åt den här lite tror jag. Ni ser, den rör sig lite grann. Kollar att hjulen fortfarande snurrar fritt nu. Ser bra ut. Okej. Jag har kollat lite på slaglängden på den här och runt 10 cm ungefär verkar den vara.
Så det jag ska göra är att jag ska dra åt påskjutsbromsen med ett spännband. Och kontrollera att den ska ta kanske de första 3-4 centimeterna. Tar den för långt in, då måste jag justera bromsbackarna ute vid hjulen. Och man ska inte justera via den här, det som jag drog åt nyss. Utan det är bara för att den inte ska vara, att det ska vara ett slack liksom. Så se till att det inte är någon slack. Kontrollera här. Ta dem inte tillräckligt. Justera ut bromsbackarna ute vid varje hjul. Och se till att det blir jämn bromsverkan. Det går rätt lätt att snurra på hjulen fast jag har dragit åt den, så jag måste justera här ute. Den sidan är lite bättre. Okej, nu är vi nere under bilen. Och det går väldigt fritt, jag har släppt bromsen där framme. Här finns det som en expander. Och den här har som kugga på sig. Och de kuggarna kan man använda för att sära på bromsbackarna. Så att de blir mer, så att de tar mer helt enkelt. Okej, okay, måste ihop något jävligt. Det rör sig. Frågan vilka håll. Jag har ens haft någon bromsar. Okej, det verkar vara max. Testa bromsen igen nu då. Den här sidan också, men det här. Den var ju bättre, men den var inte bra. Det var lite mycket. Backen alltid. Nu är jag här underifrån. Kolla jag så. Det är inte rosta hål eller något. Det verkar okej. Det här är bra. När man backar så går det fritt. Men framåt. Då verkar det. Ja, den tar jag. Jag provade att dra åt helt här. Och då. Okej, jag kollade lite vad som händer när man bromsar. Och den här, som kallas för bromshävarm. Ni ser, den är ju jättelångt ifrån. Så jag måste... Jag måste justera lite mer här. Den här är, det gör att den börjar inte ta förrän långt in. Så jag ska justera lite mer. Thank you.
Det visade sig att när jag justerade det där hjulet så vred jag på fel håll på den där, vad ska man säga, kugghjulsmojängen. Så nu har jag justerat in det lite. Jag har haft den här handbromsen lite aktiverad. Nu har jag justerat så båda går fritt. Och jag tänkte att första steget. Nu är den ungefär 40% aktiverad. Här brukar bromsa också bra. Okej, bromsjusteringen är klar. Satte den här brickan här fel. Det är svintrök nu. Jag har mig rätt. Jag råkade förstöra den här reflexen när jag höll på med en annan grej. Men som tur var så hade jag en skräpsläpvagn som jag kunde ta den ifrån. Så jag får byta ut den där. Thank you.
de är samma. Okej, då tror jag att det här är klart för besiktning imorgon. Se vad som händer. Nu har jag varit och besiktat och kärran blev tyvärr inte godkänd. Men det enda som var fel var att de här har bleknat. Man ser det här. Så att de här ska lysa gult, men de lyser mer vitt. Så jag måste bara byta de här glasen. Sen är det godkänt. Jag behöver inte besikta om. Utan jag bara fixar det så kan jag köra med den sen. De ser likadana ut, så jag hoppas att de är. Jag tog det här från en gammal kärra som är här stående. Som är kärra stående där. Så, den är bra. Det är nästan ut som att den ska vara vit den här. Det är inte konstigt. Nu kan jag använda den här i 2 år till. Man besiktar bara varannat år på släpkärror. Men jag funderar faktiskt på att köpa en som är lite större. För att när jag tar de där IBC-tankarna och ställer på här. Då måste jag öppna den här främre grinden och skjuta ut det lite. Det är ju inte helt optimalt. Så... Jag funderar på att köpa, det här är typ 600 kilo, kanske en 750 kilos kärra. Bromsad, obromsad. Jag har inte bestämt mig. Jag skulle vilja ha en som är lite kraftigare än de här enklaste billiga Bauhaus-kärrorna. Så jag får se lite, antingen begagnat eller nytt. Om ni har några tips eller idéer på bra kärror som ni kan rekommendera. Eller släp. På om man vill kalla det för. Så får ni gärna skriva en liten kommentar. Eller om ni vill köpa det här släpet. Det kommer komma ut på Marketplace ganska snart. Det är ganska stabilt tycker jag. För det var ett litet släp. Det har hållit bra för mig. Okej, tack så mycket för att ni tittade. Och hej!